Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till Pokémon Let's Go. Eevee på kanalen Mustache, det är jag som är Danne. Och idag ska vi försöka ta oss ut ur den här grottan. Jag misstänker att Jesse och James kommer att störa oss nu. Hur du stoppar? Ja, precis. Håll er borta, det är fossilet, det är faktiskt vårat. Ah, hur kom du före oss? Det förstår jag mig inte på. Vi är Team Rocket, det är jag som är Jesse. Och jag är James. Mjaus! Åh, det är vi två som kommer ta tillbaka det där fossilet. Nej! Nej! Får vi göra dubbeltrubbel nu då? Jag beredde mig på det. Jag beredde mig på dubbeltrubbel. Har de... Ekans och Koffing. Yes! Ekans och Koffing! Yes! Precis som hade ben! Fantastiskt ju! Åh, så kul! Okej, nu ska vi se. Vi vill ha med... De är Poison och... Ja, men jag bite. Och så biter vi den. Och du kan göra också bita. Och så biter vi också den. Vi biter dubbelbitan. Bonk! Flinch couldn't move. Bonk! Koffing, använd tackle. Au. Nej. Hörru du. Vi gör en till bite på den. Och... och så tar vi... Ja, vi prövar en double kick. Jag vet inte hur bra det är på poison, men vi kör bara en grej. Det var inte alls bra på poison. Whoops! Ja, det visste jag i och för sig när jag tänker på det. Nej, jag trodde vi var snabbare än det. Det var vi inte. Wow! Såg det som Wind Waker Elden. Vad coolt. Bonk! Just det, Ekans. Inga problem. Ekans, nej! Tackle. Au. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Hörru du, nu är det så här. Då använder vi Scratch. Just det. Och vi använder Bite, gör vi. Just det, jag är inte rädd. Bite! Au, snyggt. Scratch! Åh, oh, var inte så bra. Au! Too bad, bro. Poison Sting kan du göra. Och du ska göra en till bite, tror jag. Det var bra. Börja ge dig ut. Yeah, boy! Nothing on me, man! Åh, så skitbra. Jag kan inte tro det. Den här fjanten vann över oss. Åh, det var kul att det var verkligen dem. Det ser ut som Team Rocket åker iväg igen! Yes! Åh, oh, sa grejen. Åh, oh, fantastiskt kul. Åh, oh, vad spännande. Kan man bli här i? Nope. Jag ska kolla runt. Jag måste utforska lite grann. Ta saker. Grejer. Hej! Kom ut! Åh, oh, våga hoppa ner där. Nej, jag tänker inte hoppa ner där. Jag kan kolla runt det först. Just det, för det här man kan få som permanent hoppa ner och komma tillbaka sen. 5 stycken pokéballar! Fantastiskt! Super bra! Hoppa ner här. Ja. Okej, okay, åh. Oh. Kan vi... Ah! Pikachu! Pika. Titta på blom... En raspberry! Så som alltid inte, vad bra! Kan vi... Eevee vill inte... Nej, okej. Okay. Det vill inte. Det är okej. Okay. För om vi hoppar ner här, det kan vi göra fortfarande. Pokéball! Nej! Pikachu! Jag vill leka. Ja, men det kan vara leka. Hej! Klapp på dig eller någonting. Pikachu! Jag är jätteglad. Vad härligt. Hopp. Repel. Superduper. Pooperduper. Okej, okay, jag går upp här. Och så kan jag gå upp dit upp nu också. Eller måste man gå runt för den. Ja, måste gå runt för den. Okej. Okay. För jag vet här när kan vi fånga några fler Pokémon i alla fall. Om det är samma ställe. Japp. Åh, det är samma. Samma som förut. Inget mer spännande. När jag körde Nuzlocke här fick jag med sig sjukt konstiga grejer. Det var ett jätteroligt ställe verkligen. Någon ny? Ja men ny! Nytt område, nya Pokémon. Kom igen. Någonting nytt, kompis. Ge mig nytt. Ge mig något nytt och fräscht och coolt. Snälla. Inte bara råttor. Du. Inte bara råttor. Det var ingenting här. Nej. Ekans, okej. Okay. Nej, vi körde Ekans också.
Nej, då har jag tagit den här området då. Ja, ja. Hej! Great balls. Fantastiskt. Bra, vi kommer in i den här stan. Här finns det grejer, tror jag. Där, kommer ut från en grotta, kommer dit. Här. Civil City! En superpedia med Pokémon, det låter ju jättekul. Ja, det är roligt. Oh. Ue? Eevee? Ah, fontänen. Fontänen skjuter vatten. Vill du kasta pengar i fontänen? Okej, 500. Splash, splash, splash. Du kastar 500 i fontänen. Eevee! Eevee blev jätteglad. Var det värt det? Ja, kanske. Pika, ja. Jag är glad att titta på fontänen. Okej. Okay. Var det värt att göra det där? Jag är glad av mig. Stängde ju bort 500 spänn bara för att. Kanske. Är Pokémon Center, vill du chilla dina Pokémon? Du kan chilla lite grann. Chilla med lite Pokémon så här. Bam, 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 bam. Åh. Awesome sauce. Nu kan vi måste gå runt i alla husen och kolla lite grann om vad det finns gubbar. För vissa kan ju ge en coola saker. Jag fick höra av brorsan sa att han hade varit i något hus och man fick verkligen byta till sig ganska mycket. Och det är frågan om man kan byta. Vad man kan byta av, vilka som är rare och såna här coola grejer. Har du hört talas om Bill? Du kallar han för Pokémon-fanatiker. Han är lite galen sagt faktiskt. Wow, vill du byta din Rattata mot min Rattata? Okej. Okay. Sure. Det är en Alolan Rattata! Yes! Sjukt värt! Sjukt värt! Oh my god, yes! Bam, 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 bam! Ah, oh my god, det är en Alolan Rattata! Nej! Mustasch! Åh, oh, så du har tagit hand om mitt Rattata. Ja, men definitivt. Oh my god, yes! Då måste jag fånga en vanlig till också så jag har flera stycken. Det får en Lola-religionen. Visst är det sjukt? Blir du förvånad? Ja, lite faktiskt. Jag tänkte först för att det var bytes-Pokémon som är bra. Åh, en Eevee. Jag kan lära dig en ny attack. Vill du lära dig en ny attack med Eevee? Bouncy ball... Sizzly slide... Buzzy buzz vill jag lära dig. Jag har ingen aning om vilka... Ta bort Tail Whip. Det kan vi ta bort. Eller vänta, se. Den är electric. Den är electric. Wow, 90. Okej. Okay. Den vill jag lära mig. 1, 2 och tada. Vi glömde bort att ta. Eller den där att ta. vilken bra. Bygg mer. Hej du, vill du lära en till? Ja. Bouncy Bubble, jättegärna. Är det vattenattack då? Är det så? Är det de attackerna? Det är de attackerna! What? Ta bort Quick. Var det andra Fire då, eller? Det är ju superbra ju. Bouncy Bub, du, alltså... Vi spelar också sista. Sizzly Slide. Är det eld då? Det är eld! Alltså, ja. Och då får jag om det ska vara Bite eller... Vi kanske ska vi alla andra har double kick, så vi tar bort den. Och så har vi, alltså det här, okej, det var bra. Det var jättebra på att man honom, nu har ju Eevee superbra attack ju. Ah, Eevee OP, på riktigt. Åh, du där, vill lära mig till. Oj, du har ingen fler attack att lära. Nej, det är bra. Ja, det där förstår jag. Hej kompis. Vill du byta massa Pokémon med dina kompisar? Det blir jättekul, för de växer snabbare. Vad bra. Det vet jag, men det är bra. Alltså, det där var bara i Pokécentret, liksom. För visst är det ett gym här. Och det kanske vi inte ska göra än, nej. Är du en tränare också? Eller? Ja. Okej, okay, vi kanske ska göra det. Kanske kan vi göra det. Om Eevee, som har Electric nu, ska vara bra. Jaha, vi kan väl göra gymmet nu direkt. Fantastiskt. Då kör vi på det. Definitivt. Ah, det ser ut som Gummist också bra. Hej, du killen. Du kommer bli bäst, vet du vad? Du måste ha en Pokémon som är minst level 15 om du ska gå mot det här gymmet. Har du någon Pokémon som är minst level 15? Ja, men Eevee är minst level 15. Wow, du har en Pokémon som är minst level 15. Det är ju helt sjukt. Jag ska byta plats på dem. Men då måste vi köra. Nej, jag tryckte på fel. Eva! Change Pokémon. Dit. Nu är det. Jag är redo.
Va? Yeah! Nej, jag bryr mig inte. Åh, oh, vilken splash. Min Pokémon kommer stompa dig. Nej. Där har du bytit rakt ut och in. Där kommer jag vinna. Goldeen! Yeah! Hör du? Nu är det så här. Jag ska vinna, minsann. All right. Och vi kör Bassibass. Det var level 16 som bara smackade ner. Åh, oh, yes. Det är jätte OP. Åh, blubb allihopa. Yes. Kom ner, jag vill ha XP. XP och pokébollar. Yeet. Jag är en jättevacker kvinna som bor i vattnet. Okej. Okay. Weird grej att säga. Den vackra violett. Beauty Violet. Shellder. Åh, Shellder. All right. Nu du. Nu ska du få smaka på Bassibass kanske. Bassibass. Yes. OP. Bow. Bubbles är 15. Fantastiskt. Också bra mot vatten i och för sig. Så jag har väldigt många bra mot vatten faktiskt nu. Åh, jag blev helt splashad. Ja, det blev du. Hello there. Wee. Ah. Såg du mitt dykande här just nu? Kan jag få guldmedalj nu? Det var ingen splash någonstans. Nej. Ja. Men det här är gym. Pokégym för tusan. Beauty Daisy. Ah, Daisy. Seal. Ah. Jag gillar Seal också. Jag höll på. Jag gillar jättemycket vattenpokémon i första generationen. Jag tyckte de var så himla nice. Ska jag säga. Bassibass. Det är inte göra något där. Bara smaka ner dem. Oh, han klarar sig. Ah, Paralyzed. Fantastiskt. Ah, så tur jag har. Det är sjukt. Det blir helt Paralyzed också. Jag vill bara köra den genom hela gymmet. Det är hur easy som helst. Och så har vi Pikachu också på standby. Ah, yeah. Level 18. Bidlidu. En till attack. Nice. Bam. Åh, din Pokémon måste verkligen få en guldmedalj. Ja, det tycker jag också. Det är bästa, Eevee. Ja, det bästa. Hur är det, Misty? Fick du någonsin den där stycken tillbaka, eller hur var det? Hej där, du är ett nytt ansikte. Vad är din policy i Pokémon? Vad är din approach? Min policy för battle är en all-out offensiv vattentyp Pokémon-attack. Misty som är världs... Ja, den är alltså... Världsmästaren och jättevacker. Åh, min Pokémon är redo. Är du redo? Okej. Jag är redo för trubbel! Bam! Gymleader Misty. Nu lär han vara jättehöglevelad, tror jag. Det är det som skrev mig lite grann. Psyduck! Yay, det är animen också. Fantastiskt. Sen ser det Starmie som den har, brukar ha. Bassibass, man! Dradoof! Han blir paralyzed direkt. Fantastiskt. Åh, boobies! Psy! Saj. Det biter vi bara för att få lite variation. Sån är jag. Bite. Ja, boy. Yeah, boy. Åh. Party Pokémon fick jag också. Just det. Level 16. Nice. Starmie. Yes. Det var faktiskt en av mina favoriter i första också. Jag gillade Starmie. Jag tycker det var så häftig. Den är riktigt cool. Buzzy, hörni. En högre eller mig. Skald. Oh, varmt vatten. Aj. Du. Nu är du. Här är ingen nåda. Här är nåda stöten ska du få. Ha, Paralyze. Nice. Då vinner vi ju. För då behöver vi träffa den här så vinner vi ju. Bam. Come on, man. Buzzy. Sabuff. Ah, snap. Så bra. Åh, så bra. Så OP. Och XP till alla. Geodude level 15. De lär levela upp snart tror jag. Han vill läsa Takedown. Han kan få lära sig. Sure. Tar ju bort Bay. Jag tycker den är jobbig. Den kan vara bra men den kan också vara väldigt dålig. Yeah boy. Takedown boy. Gymleader Misty. Wow, du är verkligen jätteduktig. Tack. Nej men tack. Tackar. Nu Nidoran. Nidorina blir den va? Super duper.
Yeah! Bah! Åh, superduper bra ju. Den är cool. Nu kan jag använda moonstone på den, men då förlorar den vissa attacker på den inte då, som jag pratade, så det ska jag inte göra. För att få en Nidoqueen. Ja, jag glömde läsa. My bad. Okej, okay, du kan få min Cascade Beige, för du vann ju verkligen med mig. Yeah! High five! High tail. Cascade Beige gör så att Pokémon som byter till dig upp till level 30 kommer att lyssna på dig. Och det här får också min favorit-tem. Scald. Den är bra. Den är bra. Det är även Scald. Det är en jättebra attack för vatten-Pokémon. Tack så mycket! Hejdå! Får jag inte det också? Åh, du vann med Misty. Jesus, du är riktigt duktig. Splashande attacken får ända hela vägen hit. Alright. Easy! Dilililu, dilililu. Vänta, kan jag klappa Eevee? Vi klappar Eevee. Vi måste klappa Eevee nu. Vi vann där. Oh my god, yes! Vänta. Ja, ja. Klappa här. Ja, du är så duktig. Svansen. Ja, så. Du är så duktig, vi vet ju om det. Nej, det står någonting där. Ah, jag var inte så snabb. Tusans elände. Jag vet inte vad som stod. Så irriterande inte information. Vad stod det? Barry, det har vi gjort. Nej, sett. Okej, okay, ja. Så kan det gå. Det var någon som stod det, men jag har inte sett. Tusan. Ah, ja, så kan det gå. Så vi går och kollar runt. Wow! All right. Hej, hej. Clefairy. Hej! Ja, min kära Clefairy-huvud. Jag blir helt galen. Den är så gullig. Gullig gull. Okej. Okay. Nej, men jag vill inte klicka på Pikachu. Okej. Okay. Bra Pikachu. Det är lite cray-cray. Jag gillar det. Electrode som stod utanför också. Det var weird. Hej, hej. Electrode, attack nu. Åh, fail igen. Ja. Det går inte bra. Kan vi köpa då? Hej. Har du sett en rare candy? Jag har sett dem i butikerna. De är jättehäftiga för jag kan lära upp sin Pokémon direkt. Nej, gymledare. Jättesvåra. Du borde köpa grejen när du vinner. Men jag har redan vunnit. Jag ska sälja också. Kan vi sälja Big Pearl? Kan vi sälja? För 4000. Okej. Okay. Så nugget säljer vi. 5000. All right. Och så säljer vi Pearl också. Bara för att 1000. All right. Det är inte illa. Inte illa alls. Så har vi massa andra coola grejer. Vad bra. Ah, du. Nej. Jag ska köpa. Inte sälja. Så. Great Ball ska jag köpa några stycken. Köp 21 stycken. 21. Sån är jag. Du får 2 Premier Balls, får en bonus. Tack, tack. Jag köper 2 stycken Super Potions. Sån är jag. Nu har vi spenderat byxorna på oss här hörni. Nu är inte pattarna för att störa mig i mitt handlande här. Så det är fantastiskt, då kan jag bara handla på. Jag köper några stycken sådana. Vi måste, det kommer ju gå åt liksom. Det är bättre att ha för mycket än för lite. De här Paralyze Seed kan vara värt att ha någon. 3 stycken sådana. Och så sen Awakening kanske. Vi köper någon sån också. Awakening, ja precis, nu blir jag med nu. Så här är vi massa sån här grejer också. Det brukar inte vara med. Men lore kan vi köpa några lores. Inte så många, vi köper några stycken. Då kan man ändå ha större chans att hitta rare Pokémon. Det var kul. De är inte igång så länge i och för sig, men vad tusan. Det är bra grejer. Vi ska kolla runt i den stan lite mer. Idrott? Ingenting? Okej. Okay. Här kan man förstöra med Shutdown. Shutdown. Vad är det här för ställe då? Ja, cykelbutiken kanske. Åh, vet du vem som bor ute uppe? Han samlar cyklar i hela världen. Okej. Okay. Lite weird, men... Nej. Har man en sån intresse så har man. Hej, kompis! Min cykelkollektion är väldigt häftig, eller hur? Jag låter inte åka en gratis. Du kan titta runt lite grann. Jaha. Wow, ser jag en massa konstiga cyklar här. Men den där Bike Maniac är verkligen galen. Ja. Jag gillar att åka uppe på Pokémon, men åka en cykel är ännu coolare. Nej, det håller jag inte med om. Oh. Tycker du om Acrobikes? Ja, oh, de är riktigt vilda. Acrobikes. Du kan använda sådana actions hopp omkring saker. Han fortsätter bara prata. Okej, okay, han pratar vidare. Ja. All right. Jag vet, man kan få låna av han i omgångar för mig. Jag kommer inte ihåg.
Så länge jag kör det. Gick jag in hit? Jag tror inte jag gjorde det. In i det rummet. Måste kolla alla, för nu kan man hitta grejer. Hej. Jag tar hand om skadade Pokémon här. Bulbasaur är nästan fullt i HP nu, så jag skulle vilja ge den här Pokémon till en tränare som också har fångat massa Pokémon som jag kan lita på. Oh. Och numret som du plockade, det är 36 stycken, det är ju jättemånga. Kan du ta den här Bulbasauren? Sure. En till Bulbasaur, så om jag hittar den där början ska man få den nu, okej. Okay. Men är det special då? Det är frågan om det är en sån här, den som får mer XP, för jag byter till med den liksom. Jag tror inte det. Så kolla. Bag. Pokémon. För den vi har där är level 15. Och den som vi har, det är level 12. Jag vill ha check summary. Det var väl inget spännande så. Lite spännande kanske. Hur många ryms där i för övrigt? Kan jag få in några fler sen eller? Av 30. Nu står det ju av 30. Hur många till kan jag ha? Jag kan inte gå och testa fånga Rattata och så se om den ryms i våran box där nu. Eller om den skickas till... Det kan skickas till datorn då. Det kanske är en sån grej. Det är sånt system fortfarande. Att man bara har med sig 30 stycken. Det är visserligen ganska många, men... Jag skulle fånga en ny Rattata nu faktiskt. Så vi har en av varje. Jag vet inte varför. Vi vill bara... Nej, inte du. Rattata. För en gångs skull. Var är du? Kom fram. Du vill alltid komma fram, men nu vill du inte komma. Men vad var det? Alltså, det här var inte sånt som jag vill ha. Det är långt från det jag vill ha. Nej, men inte du heller. Det är också långt. Vad är hela friden? Ge mig en vanlig råtta. Rattatatata. Okej, om jag inte kommer fram nu tar jag bara en annan. Bara för att. Jag vill bara se om det ryms. Oh. Hallå. Något spännande. Hallå. Ja, men då tar vi bara en. Jag vill bara ha för att ha. Okej. Och hopp. Nej, what? Och hopp. Hey, nice on. Åh, yeah! Nu ska vi se om du kanske har fått till datorn då. Det är en sån grej. Det tror jag faktiskt. Yeah, Pikachu level up. Nice! Bibbladadoo! Och... Yes. Pokémon box in your bag. Rymdes det mer då ändå? Eller är det flera sidor på något sätt? Ah! Bag. Ska vi kolla här. Pokébox. Ja, det stod av 31. Okej, för det stod av 30. Vad som så klint. Det fortsätter bara fylla upp. Kanske jag kan ha många som helst. Jag har ingen aning. Ursäkta mig. Så ja. Måste utforska vidare i stan också. Måste faktiskt kolla. Jag ville bara se om det funkar. Men nu vet vi det. Det måste jag säga att jag vet inte om det är någon gräns än. Och det får lösa sig. Det kommer till det kommer. Fan ja. Hallå där, herrn. Oh, bara riktigt duktiga tränare kan gå in här. Jag ser att du har minst en. Berätta något intressant om den här. Kan jag berätta något intressant om badgesna? Ja, vilken ska... Ja, berätta vad de gör. Okej, men det är lugnt. Jag vet. Jag vet det mesta. Eller det vet jag ifrån inte, men jag tror inte det spelar så stor roll. Det spelar inte så stor roll. Så det får vara. Tack, men nej tack. Tack, ödmjukast. Var det värt att gå in för den här? Hoppas vi. Rare candy. Oh. Jag brukar spara dem så här late game för att man ska ändå vänta för de förlorar ju sina, de får ingen så här evo points eller vad heter, jag vet inte vad de heter. Som gör så de blir starkare i längden eller något sånt. Så man får inte såna andra rare candies så att de, det är typ bara sista level man vill ha den egentligen. Jag vet inte. Ingen aning. Jag tror professor Max har säkert en åsikt i det. Han har koll. Wow. Yum. Okej. Jag gick förbi Pokémarten för med min kära Onixie. Det var jätteonödigt med min Onixie. Jag är en duktig gosse. Jag gick i Pokébollen direkt utan att bli tillfrågad. Okej. Den var en stor Onix. Åh, hur ska den röra sig? Det är en liten yta, stackaren. Det är så synd om den stackaren här. Ska vi kolla här. För dit kan vi inte gå in än. Dit kommer man sen.
All right. För då är det egentligen bara att gå hitåt då. Nugget, vad? Oh, hittar du någonting? Ja, huh? Hittar du någonting? Pikachu? Ah. Jag gillar blommorna. Fantastiskt, vad bra. Men nu har vi kollat igenom hela Surinam City. Och då gör vi så här i nästa avsnitt. Och tänker jag, då kan vi göra igen, då kan vi börja med Nugget Road och ta oss upp mot Bill. Det blir spännande. Det blir coolt. Skriv vad ni tycker om den här serien här nere. Skriv vilken Pokémon var den coolaste av alla vattenpokémon ni såg hittills. Vilken tycker ni var häftigast? Skriv här nere. Lämna gärna like ifall ni gillar serien. Och glöm inte bort att bara kommentera allmänhet. Säg vad ni tycker. Skriv någonting kul. Och ses vi i nästa avsnitt. Tills dess, det är jag som heter Danne. Hello!